So. Välkomna till den här lilla guiden till att göra green screen med iPad-appen WeScope Live Full. Det första vi ska göra är att vi ska filma en liten bakgrund. Och då filmar vi här. Jag trycker på record. Så har en liten kontorsbakgrund och sen går jag in här och vinkar lite så att jag kan vara med. När vi är nöjda så klickar vi på stopp. Så har vi vår bakgrund. Och det vi behöver sen är ju en green screen. Och då har vi en här som vi har satt upp. Och man behöver ju inte ha en sån här lite proffsiga variant, utan det går alldeles utmärkt med ett grönt lakan eller något sånt. Tar man sin iPad man ska filma med och gör man sin green screen och startar appen WeScope Live. Vi ska se, vi kan filma lite närmare här så vi ser vad som händer. Tar vi och väljer den filmen eller bilden vi ska ha i bakgrunden. Och då tar vi Select här. Så lägger vi till ett plus. Och sen får vi bläddra ner till kamerarullen. Och det var den sista klippet där jag gjorde. Då trycker jag på Done. Och så trycker jag på Close. Så, då har vi vår lilla film som bakgrund. Nästa steg är ju att vi ska klippa in oss själva här. Jag tänkte göra mig en dubblett. Det är lättare om man är två som gör det. Men jag tar min hand och ser. Ni ser att det är lite grönt runt. Och min tröja är ju helt genomskinlig. Så då tar vi på den här lilla gubben här längst till vänster. Och drar i color så att den blir svart. Någonstans där. Och sen får vi kolla styrkan här nere. Så här är bara att dra och pilla de här tills man hittar något som ser någorlunda bra ut. Och där har vi något, va? Som ser okej ut. Så va? Det blir ju inte perfekt, men det blir rätt så bra. Sen tar vi och väljer record, den här lilla pricken i mitten. Och trycker på record här. Så tänkte jag gå in och vara med här i samma film. Trycker på record. Borde jag stå och vinka med mig själv här om jag har gjort allting rätt. Vi ska se. När jag är nöjd trycker jag på stopp. Så jobbar den lite grann. Vi kan ta en review här och se hur filmen blev. Och när man är färdig så bara dyker den upp i bildrullen och ligger där. Och det går lika bra att jobba med stillbilder och klippa in sig själv var man vill vara någonstans. Bilder, och där har vi vår lilla film. Så enkelt är det. Tack så mycket.